Jesper, första träningsmatchen avklarad, 3-3 mot Torslanda. Första intryck från dig? Ja, alltså det, första match är alltid jobbigt. Det är svårt att veta hur, alltså vart man ska lägga sig eller vart man ligger. Vi har tränat en del och det känns bra, men det är alltid lite anspänning och sådär när det är match. Och man kände att det var rätt tufft idag. Sen tycker jag vi gör rätt så bra match. Vi skapar väldigt mycket lägen. Borde sätta mer bollar. Och leder ju med 3-1 och sen tappar i slutet. Lite tråkigt, men ja, nej, men det känns som ändå vi försöker. Vi har tränat på en del nya saker. Och en del lyckas vi med. En del behöver vi träna mer på. Men det är så det. Ett mål från din sida och bud på fler. Vad tycker du om din insats idag? Ja, helt okej, tycker jag. Man kände att det var en första match. Man dör rätt snabbt i benen och man behöver få upp flåset och få det här matchträningen med. Men det känns som att det är en bra början. Och det är ju några veckor kvar innan CS-spelet börjar. Ny tränare i år, Francis. Hur har träningarna sett ut med en helt ny tränare? Ja, det har varit stor skillnad på intensiteten. Det känns som alla har blivit lite mer taggade, ger lite mer på träningar. Sen är han ju väldigt kunnig, märker man ju. Han vet vad han pratar om och vi försöker ta till oss så mycket vi kan. Men det är ju även en process för oss att förstå hur han vill spela och sen kunna spela så under matchsituationerna. Tack så mycket, Jesper, och lycka till i fortsättningen. Tack så mycket.